800 för något rate då. 81. Där har vi en. Vi köper dem bara här. Torken. Vi köper. Hoppas på Pogba. Det skulle vara något som backar Pogba. Det skulle. Men yeah. Har du det på video? Har du på en stream? Det står i vilken minut det är i streamen. Jag tänker också göra det senare. Då hoppas jag får något bra. Det hoppas jag också att får. Och att jag får, visserligen. Alltså egentligen, jag har ju gjort den här och fick den sämsta man kunde få i princip. Ja, ja. Där har vi en Adrian. Nu har vi det, nu är det England. Ingen mer Alexandro. Bra record. jag är inte bra på FIFA. Jag är inte bra på FIFA. Det kommer få Pogba. Vi kör tittar igen. Ja. Ni får leda mig till en Pogba. Och jag känner så att just nu, just i denna sekund, så öppnar någon en Inform SBC och får jättedåligt. Så att jag väntar lite och så jag öppnar bara. Fuck, det är ingen walkout, jag hade det. Fan. Skriv bara i chatten. All zooma, säger det så. Va? Va? Skojar du? Vänta, va? Är du seriös? Fick jag fucking lacka sett i pack? Va? Va? Det här var jag inte alls beredd på. Jag trodde jag fick all zooma. What the fuck? Va? Oh jävlar. Jävlar, det här var jag inte alls beredd på. Holy mucka fucking Roni. Ja, det där skickade jag till min kompis. Jag måste flytta. Oh, jävlar, han ska in i ett lag. Jävlar. Fucking hell. Ni klagar på att jag lämnar in fucking Alexandro för att få han. Aj, fy fan, det var skönt. Lucky said, dab. Booya. Fuck yes. 100 gånger bättre än ni. Alltså shit, det här blir fan sjukt. Jävlar. Hur mycket går han för? Jag har ingen aning. Jag har ingen aning alls. Jag kollar upp. Jag kollar upp. Special. Har han fler än en? Vi får. Där, så ja, bud 250k. Vilket lag är du på då, bullen? Jag har inte sånt som mig. Kör Lacka och Martial i 4-3-2-1 med Fekir också. Jag kanske kan göra så här som alla proffsen gör det.